Hej och varmt välkomna till vår premiärvisning av vår nya Vito facelift. Jag heter Martin Lindell och jag ansvarar för Mercedes-Benz transportbilsaffär i Sverige. Idag kommer vi visa inte bara vad som är nytt utan också vad det här betyder för dig som kund, oavsett om du har en bil eller om du har en hel vagnpark. Och till min hjälp så har jag Lina Tim som är försäljningschef och Jocke Gustafsson som är vår produktexpert. Och jag börjar vända mig till dig, Jocke. Ja. Vad är de största nyheterna med nya Vito facelift? Ja, jag skulle väl säga att det är fyra saker, men om man tittar exteriört så är det inte så stor skillnad. Men varför ska vi ändra ett vinnande koncept liksom? Så att jag skulle säga nummer ett, vi har nya fyrcylindriga dieselmotorer som kommer från E-klassen. Med en nioväxlad automatlåda som då är standard på de flesta varianterna. Två, vi har ett nytt infotainmentsystem med uppkoppling via Mercedes Pro. Vi har nya säkerhetssystem. Vi har en adaptiv farthållare exempelvis och en bromsassistent. Och fyra då så har vi en komfortabel inredning med nya klädslar, lite förändringar invändigt i bilen. Spännande. Men Lina, för de som inte riktigt har koll på Viton, kan du ge en liten resumé? Absolut. Viton är ju vår transportbil i mellanklasssegmentet och den finns i en uppsjö olika varianter. Du kan få den i tre olika längder. Den finns som en här, vi ser skåp med stort läst bagageutrymme. Du kan få den som halvglasad mixto med fem sittplatser och också ganska gott om utrymme för last. Och sen finns det ju som helglasad Touran med nio sittplatser. Du kan få den med dörrar bak eller lucka om du hellre vill det. Och såklart så finns den som framhjulsdrift, bakhjulsdrift och fyrhjulsdrift. Och sen har vi en uppsjö olika motoralternativ. Och jag skulle säga att det finns en vit transportbil för alla behov och alla tillfällen. Det som också är kul är att vi har ett väldigt högt andrahandsvärde på våra vita transportbilar. Så att väljer man att hoppa in i den här nya så är det ganska lätt att få bra betalt för sin gamla. Vi har ju, den här är en riktigt slittålig bil. Polisen och ambulansen kör vit transportbil så det är ett bra betyg på att det är bra kvalitet på våra bilar. Sen kan man också vara säker på att om man har skött sin bil, servat den regelbundet på en Mercedes-Benz verkstad så omfattas man av vårt mobil- och vankoncept i 30 år. Och det innebär att man kan få kostnadsfri 24/7 hjälp av vår servicebil om man skulle ha ett haveri eller en olycka och mycket annat. Och däribland kan man också få hjälp att vidare transportera sitt gods från bilen. Ja, du nämner vikten av andrahandsvärdet och det är klart när vi pratar transportbilar så handlar det mycket om ekonomi och man pratar ofta om TCO. Kan du utveckla det lite? Absolut. TCO är ju total cost of ownership, totala ägandekostnaden under hela ägandeperioden. Tittar vi på inköpspriset så kan man ju hitta en annan transportbil som har ett lägre inköpspris än vår Vito. Inköpspriset är bara en del i kalkylen. Så när vi pratar med våra kunder så nämner vi och diskuterar just den totala ägandekostnaden. Kostnaden att köra en mil, köra en dag eller köra en månad. Och då räknar man in bränslet, man räknar in service, stillestånd, andrahandsvärdet och såklart finansieringen där inköpspriset räknas in. En annan viktig parameter är alltid att prata om intäktssidan. Vad kan rätt bil och lösning göra för höja prestationen i ett företag? Men när vi pratar just TCO så kommer ju Mercedes väldigt bra in i matchen jämfört med konkurrenterna. Bränsleförbrukningen som vi har varit inne på, där har vi den nya Viton här 0,71 liter milen. Det är upp till 13% bättre än föregångaren som den också var bränsleeffektiv. Service, där har vi serviceintervall på 4000 mil. Man kan teckna ett serviceavtal och då har man ju en fast månadskostnad. Man vet vad servicen kostar på bilen. Inga oförutsedda kostnader eller fakturor som dimper ner i postlådan. Skulle man också välja att köpa sin transportbil hos en av våra transportbilsexperter på ett Van Pro Center så får man tillgång till ersättningsbil vid skada och service. Och de kan också bistå med kompletteringsbilar om man har en peak i sin arbetsbelastning och verksamhet. Jocke, det är klart den har en hel del innovationer som har varit med ett tag. Ja. Den var först med en hel del grejer. Kan absolut. Sidvindsassistent var vi ju först med. Hjälper till vid plötsliga kastbyar, exempelvis på motorvägen. Håller kvar bilen i rätt fil. Trötthetsvarnare som då uppmärksammar föraren på när det är dags att ta paus. I lastutrymmet så har vi möjlighet att lasta in under sätena för att förlänga lastutrymmet helt enkelt. Och våra LED-strålkastare som vi har under tidens gånger också utvecklat med lite nya funktioner.
Och med den här nya faceliften så har vi fyllt på med ännu mer. Ja, vi får nya säkerhetssystem. Det är en adaptiv farthållare som vi kallar för Distronic som hjälper till då och bromsar in bilen om man kommer för nära framförvarande fordon. Väldigt bra om man ligger och kör i morgontrafiken där det är mycket start-stopp-trafik eller i stadstrafik. Den kan alltså bromsa in bilen till stillastående och sen accelerera upp igen om det behövs, så att säga. Bromsassistenten varnar och kan också gå in och bromsa bilen automatiskt om inte föraren gör det själv. Exempelvis om en fotgängare någonting går ut framför bilen eller om man har en stillastående bil som står lite längre fram på vägen. Och sen har vi ju då drivlinorna också som är nya nu. 2 liters dieselmotor kommer från personbilsidan och framförallt från E-klass. På effekt, det är ju för de bak- och fyrhjulsdrivna modellerna och där har vi ju en effekt på 136, 163 eller 190 hästkrafter. Och vridmomentet på dem är 330, 380 eller 440 newtonmeter helt enkelt. Och sen har vi ju också då våran e-Vito som är helt eldriven också där man har en räckvidd på upp till 15 mil ungefär. Ja, ni är inne på det att det har hänt mycket under skalet. Inte bara nya drivlinor som du är inne på, men också andra nyheter i hytten. Ja, eller i molnet som vi brukar kalla det. Interiören har ju fått en till viss del ny design. Vi har en nytt infotainmentsystem med touchskärm som man också kan kontrollera från ratten med knappar. Man kan välja mellan flera olika system, däribland navigation med live traffic och full integration med sin smartphone, antingen Android eller Apple. Men det som gör det hela riktigt intressant för både den enskilda föraren eller vagnparkskunden, det är det vi kallar Mercedes Pro Connect. Det är vår paketering av digitala tjänster. Och det ingår kostnadsfritt i 12 månader så man kan testa alla tjänsterna. Och sedan det som passar för ens verksamhet kan man sedan fortsätta prenumerera på. Så Mercedes Pro Connect samkör 3 stycken informationsenheter. Såklart bilen, mobilen och datorn. Bilen kan ta emot data och skicka iväg data tack vare att den har ett SIM-kort. Så egentligen kan man väl säga att bil, dator och telefon kan kommunicera med varandra med datainformation, de här 3 enheterna. Men är detta något som finns i bilen från start eller hur? Ja, det gör det. Om vi tar den enklaste, fjärrstyrningen. De flesta känner ju till värmarna. De har det i sina personbilar. Alltid trevligt att komma in i en varm bil på morgonen, en kall vinterdag. Och nu på sommaren kanske mer relevant att man kan ha en lite mer sval bil när man hoppar in efter en full arbetsdag. Man kan låsa och öppna bilen från mobilen på avstånd. Det kan vara smart om föraren befinner sig en bit från bilen och någon annan behöver hämta eller lämna någonting i transportbilen. Bilen kan också säga till hur den mår och var den befinner sig. Man kan få fram en karta där man kan se var bilen befinner sig eller alla bilarna om man har en större vagnpark. Så man kan skicka rätt bil till rätt uppdrag. Så väldigt, väldigt smidig lösning. Bilen kan också rapportera in när det är dags för service till den förvalda verkstaden. Skulle bilen utrustad med sensorer för AdBlue och däcktryck och många andra sensorer och då om det är dags att pumpa så rapporterar bilen in det själv till administratören eller vagnparkschefen. Samma med att blodtanken börjar bli tom eller liknande. Skulle bilen råka ut för ett haveri eller en olycka så går information till Mercedes-Benz servicenätverk så man kan skicka ut en servicebil. Och i värsta fall, om det behövs, så kan räddningstjänst larmas. Även navigationen kan man koppla samman med Mercedes Pro. Så navigationsdatan blir uppdaterad med trafikinformation i realtid, vilket ju är extremt smart om det är mycket trafikstockning och liknande. Det låter riktigt avancerat, du. Hur ser det ut med kostnadsläget då? Jo, men det som jag sa innan så ingår Mercedes Pro ett år, alla de tjänsterna vi har. Och sen när man har testat vad som man behöver så kan man välja att prenumerera på det som funkar och då kan det ju röra sig om allt från 50 till 350 kronor i månaden. Beroende på hur många tjänster man väljer. Och kostnaden för bilen då? Ja, du säger kostnaden och jag vill prata TCO. Och inköpspriset är bara den där ena delen i kalkylen. Men det är klart, för finansieringsdelen så måste man veta inköpspriset. Och för Vito 110 framhjulsdriven så ligger den på 238 500 kronor. Vår storsäljare 116 bakhjulsdriven ligger på 305 900. Och det är bilen. Sen vill jag verkligen säga att man ska
också investera i att teckna ett serviceavtal, Service Care Complete, där det täcker alla servicetillfälle men också utökad garanti så alla tillhörande reparationer med reservdelar och slitdelar ingår. Och det är det här trygga ägandet. Du vet kostnaden idag, imorgon och i framtiden. Stort tack Lina och stort tack Jocke för att ni guidade oss genom den här visningen. En sista avslutande fråga från min sida. Hur om jag vill provköra? Du åker till din närmaste återförsäljare. Den ska finnas där på gården. Du ska självklart lägga lite tid på att räkna, titta på TSO:n, titta på Vito faceliften på den bilen du har idag och kanske ett konkurrerande märke så du får en känsla för hur bra vår Vito facelift är när vi pratar ägandekostnad. Sen ska du provköra den såklart och sen så ska du också be att få visa hur Mercedes Pro Connect fungerar för det är en game changer, jag lovar. Stort tack till er och stort tack till er för att ni tittade.